Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Det är 15 år sedan Karlstad arrangerade ett friidrotts-SM senast. Och i år när Tingvalla idrottsplats firar 100 år så får man hålla SM-spelen igen. Onsdag den 14 augusti så hade IF Göta ett upptaktsmöte i Voxnäshallen för de atleter som ska tävla för hemmalaget i SM i Karlstad helgen den 30 augusti till 1 september. Sista uppladdningen nu både för arrangörsmässigt för föreningen men också för de aktiva här som ju är de viktigaste i spelet när det gäller att komma till och prestera sen på banan under de här tre SM-dagarna. Det har varit lite SM här tidigare men det här är ju ändå lite speciellt. Det är lite jubileum, berätta lite. Ja, 1919 invigdes Tingvalla, våran idrottsplats, med ett friidrotts-SM. Arenan stod klar precis dagen innan och man invigde med ett mediokert SM för Götas räkning. Men sen dess har vi haft några riktigt framgångsrika SM på hemmaplan och vi tänkte att vi skulle fira Tingvalla 100 år med ett friidrotts-SM och sen stänga arenan inför nybyggnationen av kommande arenor. Så att, ur den aspekten känns det här mästerskapet också lite symboliskt och då är det kul att konstatera att vi har så pass bra aktiva på plats som kan göra det här till en riktigt härlig helg. Göta, jättemycket tradition, det hör man ju här. Man tänker på alla SM-guld redan 75 till exempel och före det också. 75 var ju Karlstad. Ja, precis. 75 var ett bra SM och även 90 var helt okej. 2004 tror jag vi tog 6 medaljer men ingen riktig fullträff där då. Nu har jag räknat det till 8-10 medaljchanser om alla är på benen och friska och då kan det bli en riktigt trevlig helg för hemmapubliken såklart. Men om vi går in lite mer specifikt på dem så det kommer ju hända lite runt om också. Ja, men det gör det. Och vi börjat SM-veckan har vi sagt med blodomloppet på tisdagskvällen. Då får alla motionärer, 2-3 tusen motionärer, värma upp banorna och värma upp Tingvalla inför helgens tävlingar. Sen flyttar vi aktiviteterna onsdag torsdag till torget. På onsdag kommer det vara lite prova på aktiviteter. Vi kommer utse Karlstad snabbaste på Västra Torggatan där vi kommer att springa ett 40-meters lopp för de som vill anmäla sig. Och vi tar tid och så får vi se vem som står som segrare efter de här 2 timmarna av öppen löpning. Då. Och sen på torsdagskvällen då blir det stor invigning från scen på Stora Torget med Tommy Åström som konferensier och ett husband på plats. Och så blir det lite intervjuer och lite uppsnack och vi kommer att träffa några av de aktiva inför helgens tävlingar. Och så torsdagen blir ju en riktig fest på torget, så är tanken. Och sen fredag, lördag och söndag då flyttar vi aktiviteten till Tingvalla. Men runt omkring tävlingarna kommer man också bjudas på god mat och så kommer man att få se ha en eventby också i anslutning till Tingvalla då, med lite roligheter. Det här 40-metersloppet, det kittlar ju lite grann. Det kan ju vem som helst om en får som känner sig manad. Ja, men precis. Det är bara att dyka upp och prova hur snabb man är om man inte smäter sig med dem riktigt, riktigt bra här. Så får man se hur långt det står sig. Man har chans att vinna några biljetter i tävlingarna såklart. Göta innovativa där ni har kastat slägga över älven och ja, lite såna här grejer. Mm, precis, vi får se om vi kan bjuda på någon eller några överraskningar också under SM-helgen såklart. Ambitionen är att göra det så bra som möjligt för de aktiva såklart men också göra en minnesvärd upplevelse för publiken på plats så att publiken blir en viktig bricka i spelet i att göra det minnesvärt för de här aktiva. Hemma gänget, vad säger du där? Ja, men som sagt, vi har räknat till 9-10 medaljchanser om alla är på benen och då är det en av de starkaste trupperna vi har haft på några år. Så att det är bara att hålla tummarna med publikstöd i ryggen och lite god känsla så, där, så tror jag att det kan gå bra. Mm, och sen är det ju viktigt för många att ta topparna som kommer dit också då, för det är ju ett VM bakom hörnet också. Ja, precis. Så vad vi vet än så länge, sista anmäls då är ju om några dagar här så får vi se, men än så länge känns det som att alla kommer och de brukar ställa upp på SM så det är ju absolut förhoppningen. Det är ju Sofie Skog här då som är Göta hopp här som också konkurrerar och tänker framåt mot Doha här och tagit ett litet uppehåll här och tränat mer. Och... Mm. Ja men precis. SM kommer ju funka som kval under kvaltiden också så kan man göra bra resultat här så har man chans att få åka till Doha en månad senare. De flesta har gjort som Sofie nu, har haft en liten träningsperiod och kommer ur den nu i samband med de tävlingar som är och sen med finkan på SM då. Så att de tävlingarna blir viktiga år för svenskarna och det känns ju bra för våran del. Vi
Vi hade hoppats det när vi la det här datumet. Och så har ni just den riktiga toppar då, som Daniel Ståhl då, till exempel, där är han i spetsen då. Ja, precis. Daniel Ståhl på lördagen kan vi konstatera. Och sen får vi lite Angelica Bengtsson, Mikaela Meyer på fredagen. Andreas Kramer, Kalle Berglund på lördagen. Vi får på söndagen Michel Tornius, Tobias Montler och lite stavhopp även då på söndagen. Och vi får en lördag med Tilde Johansson bland andra. Så att, men det finns något att ta på varje dag. Och så såklart tjejerna här bakom, lördag för dem, och Henrik Larsson 100 meter på fredag, 200 meter förhoppningsvis på söndag. Så att det finns någonting varje dag, både av lokalt men också av nationellt, internationellt gångbara namn. Henrik Larsson där, 100 eller 200, vet ju inte vad man anmält sig på så, men du är också gammal med allör på sprint. Ja, men grundambitionen för Henrik är att springa båda distanserna. Sen är det många lopp och kval och sådär, så att få se hur mycket han mäktar med då. Men ja, men det fanns en tid när man tävlade på dubbla distanserna på Tingvalla, och det var kul. 2004 var jag med faktiskt, så det här är första gången som jag är med och arrangerar ett SM, så att det blir spännande. Och så den här avslutningen på söndagen med Michel Tornéus som är gårdagen då, mot Montler som är nutid. Ja, men exakt, och det blir lite speciellt för Michel. Han inledde sitt SM-hoppande för 15 år sedan på Tingvalla 2004 när vi hade SM senast, och det, han fyller 15 år nu och stänger sin karriär i och med det här SM:et då. Montlers på uppgång på väg till VM, det ska bli kul att se dem mötas såklart. Banrekord hoppas vi där. Lite prestige där i det mötet. Säkert, samtidigt som jag tror Michel han kommer att ta det här som det blir och som en avslutning, och vi kommer se till att hylla honom riktigt mycket så att publiken får hjälpa till där på söndagen. Det blir tårta också på söndag, för då är det nästan på dagen 100 år sedan Tingvalla invigdes med ett SM då, så att Karlstad kommer att bjuda på tårta och det blir familjetema på söndagen, så då hoppas vi mycket barn och något barnlopp där som alla får delta i också då. Några av götisterna valde att träna lite innan upptaktsmötet, medan en del avstod. Glimt Sport fick prata med några av IF Götas hemmahopp och medaljkandidater. SM på gång här i Karlstad. Ja, det ska bli superkul. Jag längtar, jag vill bara igång. Ja, jag såg det när jag kom in här när du var uppe och tränade. Mycket glädje här. Ja, men det är superkul. Det är väldigt speciellt att ha SM på hemmaplan såklart. Så jag tror vi allihopa ser fram emot det lite extra. Så det ska bli superkul. Ja, du har varit ute och tävlat på universaden då här, och berätta. Jo, men jag har faktiskt haft min bästa säsong hittills, får jag säga. Så att jag kommer in med bra självförtroende ändå och tycker att det är klart att när formen är så pass bra blir det ju extra kul med SM på hemmaplan, när man känner att nej, men jag är på G liksom. Så det känns superkul. Det känns som det är bra stämning här i hoppgruppen. Verkligen. Vi gillar att träna ihop och tävla ihop, och ja, vi trivs med läget. Kan vi gå över till Sofie här då? Nu är vi på väg in i en jätteviktig höst för din del. Vad tänker du? Ja, men jag tänker exakt så. Det är en härlig höst, tänker jag. Det är många bra tävlingar kvar, och vi har ju SM på hemmaplan som vi har tagit för i, jag tror det är 1,5 år sedan vi fick reda på att vi skulle få ha SM på hemmaplan. Så det är ju höjdpunkten nu. Ja, och jag vet ju här, jag pratade med dig lite grann för här, 6 veckors tävlingsuppehåll och västning lite grann för slutklämmen här. Mm. Ja, men det har varit jätteskönt. Jag har fått träna på, varit hem lite grann, liksom kunnat haft ett lugn och ro i träningen och veta att man faktiskt har 6 veckor på sig och koll igenom de där små teknikbitarna och sådär. Så det känns lite som att börja om säsongen. Det är jättekul. Kan man ändra någonting så här i säsongen eller teknik och sådär, eller? Finslipa skulle jag säga. Alltså jag har ju en grundteknik, det har vi ju allihopa. Men det är skönt att få tid och nöt. Man behöver inte tänka på hur lång träningen tar eller hur många hopp man gör. Man kan göra 40 hopp om man vill, för att man behöver inte vara pigg dagen efter. Det är lite små grejer. Man kan bara nöt på och få ett lugn egentligen. VM-kvalgräns 1,94 här. Du har inte varit där riktigt än här. Doa bortom hörnet, vad tänker du? Ja, jag tänker att det inte är bortom hörnet, för det är fortfarande, jag tror att jag har 5 tävlingar kvar innan kvalgränsen går ut. Så att alltså, mitt mål är att hoppa högt, så försöker jag inte tänka på att det är en kvalgräns, för det är någon annan som har bestämt det. 94 är ju vad jag har gjort innan, så att jag vill upp och hoppa där igen, så ska jag göra mitt bästa för det. Det kommer en av de största duellerna, du och Erika Kinsey, ni är ju kompisar, men hur mycket är det med det här med rivalitet och hur mycket ni vill vinna och sådär?
Jo, men vi brukar säga det att vi är ju superbra kompisar innan tävlingen och där hjälper vi verkligen varann. Man får ett lugn innan, man har roligt och liksom laddar upp tillsammans. Men när man går in på innerplan, då är det ju liksom, bägge två vill ju vinna. Det är ju likadant alltså med mig och Evelina. Alltså när vi kör, när det är tävling, då är det tävling, vet du. Då viker man sig inte. Vad sätter du för de målen inför helgen, Evelina? Inför SM-helgen? Jag har ju varit 4-2 gånger på SM tidigare. Så jag måste ju säga att medalj är ju såklart mål. Det ska vara mycket Göta på pallen. Ja, helt klart. Sofie, då, den här duellen, vad tänker du? Det? Ja, jag tänker att jag inte vill sätta för mycket press på mig själv. Men jag vet också att jag har vunnit 3 år idag. Så att ett fjärde vill jag. Och jag vill det framförallt för att jag är på hemmaplan. Och publiken i ryggen här också. Ja, jag hoppas att de ska klappa mig över höga höjder. När vi står här så är det 1,5 vecka ungefär till SM. Vad tänker du? Ja, men det ska bli otroligt kul och SM är kul oavsett vart det är, men nu blir det extra kul när det är på hemmaplan. Så det är väl det jag kan säga just nu, att det, jag ser verkligen fram emot att det ska bli riktigt, riktigt roligt. Jag fick ett ordentligt genombrott kan man säga förra året där, och vad säger du om säsongen så här långt? Säsongen har varit bra, har varit lite, jag har inte fått något riktigt så här perfekt lopp om man ska säga. Det är ganska svårt att få, men ett lopp där jag verkligen känt att allt träffat, det har jag inte fått än, men trots det har jag lyckats ha U23 EM-guld redan. Och, så det har varit en väldigt bra säsong. Det kan man ju inte säga något annat när jag har haft de framgångarna. Och, på inomhussäsongen nu det här året så sprang jag 6,60 på SM och var med i EM i Glasgow. Så det har varit ett bra år hittills. Du tar ut svängarna lite och ja, du tror på dig själv. Ja, men det måste man göra annars. Om man inte har den mentaliteten så kommer man inte komma någon vart. Så om du inte tror på dig själv så kommer ingen annan göra det heller. Så. Jag kommer att du började med friidrott och du började ju i Göta. Det var väl mest, jag började ju som de flesta med fotboll. När jag var, tror det var 5-6 år. Och redan innan det så hade man ju så sprungit lite på dagis och sånt där. Så man märkte att man är snabbare än andra. Och så var det ju samma på fotbollen då. Så var det morsan som är gammal friidrottare som tyckte jag skulle prova. Så då körde hon hit mig på någon träning. Sen så har jag kört sedan dess. Jag måste tycka att det var roligt att alltså, fortsatte efter det. Det är lite grann börja gå in mot slutet på säsongen, men det ändå är det här viktigaste tävlingarna. SM, tänker du någonting på VM? Ja, självklart. Samtidigt känner jag att det är lite sätta för mycket press på just det och att jag måste ta mig dit, för om jag väl kommer dit så är det, har jag inga jättestora chanser där borta. Direkt är ju bara att inse. Men självklart så vill jag ju åka dit och då är det ju springa 10-10 som gäller. Och jag har sprungit 10-20 i år, 10-17 med lite för mycket medvind. Så det är ju definitivt ingen omöjlighet, men som sagt inget jag verkligen blir så här, bryter ner mig för om jag inte skulle klara. Men det är såklart att det är ett väldigt motiverande mål. Så. Får jag ett bra lopp där, som sagt, jag får ett lopp där alla detaljer sitter. Samtidigt så är det bra väder och medvind. Det är de grejerna som påverkar också. Så få ett lopp där alla omständigheter och kroppen och allting fungerar, så tror jag att jag kan springa under 10-10. Men vad är du behöver att allting stämmer så, kanske med vind och olika saker. Men din egen träning och allting, vad är det som ska göra den här sista biten? Ja, men nu är det ju bara liksom att verkligen försöka klämma ur varenda sista droppe ur kroppen som jag kan ha. Gäller att liksom fokusera på att äta rätt, sova rätt. Träna lagomt, inte för mycket och inte för lite. Så det är en balansgång där, men ja, det är det som ska sitta också. Har du bestämt att det blir både 100 och 200? Ja, det blir det. Det blir det. Jag vann ju 200 meter 2017 och då kom jag tvåa på 100. Och sen förra året så sprang jag bara 100 meter och då vann jag då. Men jag kunde inte springa 200 för jag hade lite känningar i benen då. Men nu i år så känner jag mig mycket bättre slag än vad jag gjorde förra året, så då kan jag definitivt dubblera. Du går för då guld. Ja, det gör jag. SM igen, du har varit med på många. Ja, jag har varit med på en del. Men det här ska bli extra roligt, känner jag. Att jag räknar fel så har du 5 utomhusguld och 6 inomhusguld. Vad siktar du på nu? Det är otroligt tuff konkurrens nu. Längdhoppet har aldrig varit så bra i Sverige någonsin faktiskt. Så att jag siktar på medalj och hoppas på att den ska vara så bra som möjligt. Kom till Göta här och Karlstad för något år sedan här och
fått barn och allting sånt där. Och du startar andra halvlek av karriären. Ja, men det har faktiskt gått otroligt bra att komma tillbaka i god form igen. Det som jag har haft mest svårigheter med är att hitta tillbaka till tekniken. Så att det känns otroligt bra i kroppen och nu ska jag bara ha tålamod på att tekniken sitter igen. Du är ju ruskigt rutinerad. Har det hänt mycket med tekniken under de här åren som du håller på? Ja, det har det ju. Man jobbar ju hela tiden. Det är det går ut på, aldrig vara nöjd liksom. Och jag la om tekniken där ganska grovt för några år sedan. Men den sitter liksom, men nu är det mycket självförtroende i det och liksom att man ska tro på att man är tillbaka där man var. Så det är väl lite det som jag kämpar med, liksom att våga bara göra det jag vet att jag kan. Vad siktar du på? Vad tänker du på när det gäller eventuell medalj och så? Jo, men jag tror att jag har mina längsta hopp framför mig. Så att jag siktar ju på att hoppa längre än någonsin. Och om jag kan göra det så räcker det ju långt på ett SM. Men som sagt, det är hård konkurrens i år. Så att jag ska bara hoppa absolut så långt som jag kan. Och hoppas att jag kan bjuda hemma publiken på något speciellt. Pers på 6,71, då är du med och slåss om ädlaste. Ja, det är man ju. Så att... ja, jag får kämpa på. Caroline Näslund, spjutkastare här och femte bäst genom tiderna i Sverige här. SM här bakom hörnet. Jajamän, så är det. Berätta lite om dig själv. Du ser utifrån Torsby. Hur började du med? Hur kom det sig att det blev spjut? Ja, jag började att kasta spjut när jag var kanske, vad blir det, 2008. Det blir väl 10 år kanske. Men det börjar först. Jag är egentligen uppifrån Östmark. Så det är ännu högre upp mot Torsby. Och då hade man skoltävlingar mot varandra. Och då var det han tränaren, Jon Eriksson från Torsby, som såg att jag hade känsla för bollkast. Så då tyckte han att nej, men du kan ju komma till Torsby och tävla lite. Så då gjorde jag det. Och fastnade för det direkt. Var väl att man vann också då första tävlingen, så att man blev extra sugen för att tävla mer. Så då var det väl bollkast och sen stöda kula. Och sen när man inte får kasta boll längre, då blir det spjutkastning. Så att, det har alltid varit kul. Så att. Då blir det Karlstad och Göta här sen. Och nu har du ju klippt till med femte bästa kastet genom tiderna här på damsidan. 54,97. Gott. Ja, verkligen. Kastningen där i Göteborg då var ju... Det var ju bra förhållande. Fint väder, bra vindar. Sista kastet där blev väldigt triggad. Så ville ju kasta långt. Det var väldigt svårt på en tävling att se hur långa kasten var. Man trodde att oj, nu var det långt, och så var det inte så långt som man trodde. Så inför sista kastet där så bara, men mitt näst bästa kast där var 50 meter. Så tänkte jag att men det kanske ligger runt 51. Men att det var så långt som 54 meter, det trodde jag inte. Men det är bara kul. Men det kan ju vara så här lite grann att proppen går ur lite. Ja, men så är det ju. Och det är verkligen kul att få kvitto på det man jobbar för dag in och dag ut. Liksom. Så det är kul. Vad ser du på SM här då och medaljchanser och så? Ja, det är alltid kul att ta en medalj på hemmaplan, men jag är ju inte favorit. Det finns ju många bra spjutkastare. Vi är ändå 4 stycken inom 5 meter, så att sen har vi en OS-medaljör eller kandidat också som är med. Så att det ska bli kul. Flink som är den. Nej, det är faktiskt Astis. Hon är isländska, men hon har skrivit över sig så får vi vara med och tävla mästerskap i Sverige. Så det ska bli riktigt kul. Vad sätter du för mål när det gäller längd? Ska du öka lite till? Eller? Jo, men det har man alltid som mål. Man vill ju ändå vara stabil där uppe nu också. När man ändå vet att man har en kapacitet att kasta så långt. Sen om det blir längre eller om det blir jättemycket längre, det vet jag inte. Men jag har ju som mål att ligga där i alla fall. Runt SM. Skulle vara kul. Det tar lite tag att lära sig tekniken och få ut kraften ordentligt i spjutet. Ja, men det är ju det. Precis. Det är ju många som kommer fram och säger att du måste ju vara stark som en spjutkastare, men... Jag kastar mest på teknik faktiskt, så att det är mycket teknik i spjut. Jag är 20 år, tävlar för IF Göta. Från början kommer jag från Arvika. Har bott många år i Örebro, men är på väg mer och mer hitåt nu i höst faktiskt. Värmlänning också då, hemmahoppare här. Vad tänker du inför SM? Det ska bli jättekul. Vi kommer vara ett riktigt tufft startfält. Många som hoppar långt i sommar. Så det kommer bli, man kommer få fightas, men det är roligt. Så det kommer bli grymt. Värst på 6,45 gjort i år, och då är du nära. Ja, verkligen. Det är många som hoppar långt. Men jag vill hoppa längre.
Så det ska jag göra. Ja, träningen har varit så pass bra i år och tävlande, så du känner att det finns mer redan till SM, eller? Absolut, det finns det. Även fast jag hoppar längre än vad jag någonsin har gjort förut, så har jag inte fått ut riktigt allting som jag har, känner jag. Jag har inte fått den där träffen än. Så det skulle vara riktigt gött att få det här på SM. Vad är det som krävs då för att du ska få den här träffen här lagomt? Kanske lite hemmapublik som ger adrenalin. Kanske det som krävs. Som du nämnde så är det ju ganska tajt där uppe också då, och några centimeter och några centimeter dit. Men målet då? SM-medalj. Det vill jag ta. Ju bättre medalj desto bättre. Men medalj ska jag ha i alla fall. Du är fortfarande junior. Jajamän. Medalj på senior-SM. Ja. Ett hemma-SM, det ser du fram emot. Det ska bli jättekul. Jag ser verkligen fram emot det. Berätta om dig själv. Jag är 22 år, så jag är fortfarande junior, sista året. Född i Karlstad, men startade i Kils AIK. Och hoppar längdhopp. Springer lite också, men det är längdhoppet som jag fokuserar mest på. Hur kom det sig att det blev friidrott för dig då? Jag är kompis med Irene Ekelund, så det var hon som fick, hon är ju väldigt duktig, så det var hon som fick mig att starta, och så har det bara blivit så att jag har blivit fast. Så har jag hållit på sedan dess. Och så längd upp här, och du är över på 7.52 här som pers. Vad tänker du inför tävlingen? Alltså det är ju klart att man vill ligga på den nivån, och ligger man på den nivån på ett SM så är man ju upp och, alltså på toppplaceringen. Så jag hoppas att jag kan vara på den toppen om 2 veckor, 3 veckor. Det är lite grann att göra med de här killarna. Det är ju några riktiga toppar du ska möta. Absolut, och det är väldigt inspirerande också att få vara med och tävla mot, ja, men de bästa, och Michel Tornillo som gör sin sista tävling här, och så det ska bli jättekul och inspirerande att få hoppa med dem. Medalj? Inte i år kanske, men man vet aldrig, alltså får man till ett bra hopp så vet man ju inte, men det är inte det jag siktar på. Känns jättebra, det ska bli kul att få tävla på hemmaplan. Du är ju ung, men du har ändå varit med på 21 år och varit med på några SM redan. Jo, men det är extra kul då att få göra ett sånt här mästerskap på hemmaplan när man har fått sig lite rutin och kan släppa lite nerver och bara gå in och ha riktigt kul. Det har varit en tuff ingång på säsongen här, tuff år har förstått. Ja, jag hade körtelfeber i våras, så att det satte stopp för träningen, var träningsfri i 2 månader. Så att det har ju bromsat en hel del, men nu känner jag mig på gång, så att nu känns det faktiskt riktigt bra. Sugen på att tävla då? Ja, verkligen. Men det är både på gott och ont att komma igång så här sent på säsongen. Nu känner jag att jag skulle vilja tävla en stund till, men jag ska se till att göra det så bra som jag kan nu på slutet. Vad kan du tänka dig? En medalj, eller vad siktar du på? Jo, men det kan nog bli en ganska öppen tävling. Medaljerna kan nog vara ganska så säkrade, men liksom 4-5 där kan bli väldigt tajt. Så att jag ska bara se till att få en så bra placering som möjligt. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.